Välkommen till Savepunkt, jag heter Samson. Jag heter Frankie. Vi håller på att spela The Legend of Zelda Skyward Sword och vi får reda på att vi ska minsann använda våran slingshot till att skjuta på curled up vines för att ta oss fram. Klassisk. Press B to ready your slingshot, then press A to let the shot fly. If you don't have a mission, just grab some seeds from the fruit that grows on the trees over there. Now go find that girl, I'll be rooting for you. Quihi, jag orkar inte göra rösten just nu. Nej, ingen orkar. Oj. Ner. Så. Release to select. Klicken. Du är för långt bort. Måste bara justera. Men du har för långt bort så får du justera för längden. Och kan du hoppa. Och sen snurra. Alltså, du är bra på att hoppa där man inte tror att du kommer ta tag i den. Oh, det är min grej. Man bara, fan, kommer jag nå den? Ja, det gjorde du. Ingenting fick jag. Jag var linor. Ett svärd. När man har ett svärd så hotar allting dig. Jag dausar efter Zelda och hon är borta. Men du skulle till templet där man kan spara. Det är dit du ska. Ja, men vart ska, vilket håll är det? Inte rakt genom vattnet där du kan simma genom vattnet. Det går fortare att ta den här vägen. Okej. Okay. Bara säger man kan. Ja, men... Jag gillar bara inte att man vatten. Kan. Och då ska man göra det. Fågeljävel. Du kommer bara förlora massa på att jag ville mest ändå bara prova. Kommer här och existera. Luta andas på min jord. Förlåt. Oh, nu är det en bad guy här borta. Du. Jag vet att man ska så här, typ, kolla hur han blockar och sånt, men det går ju på fortare bara så här random vifta. Ja. Yep. Där kan man ju, det såg du, slingade bringing. Ja, men vi skulle ju upp och fixa sköld. Ja, det har du rätt i. Fixa sköld. Tordesky. Fixa sköld och försöka ta den där skattkistan som... Just det, vi fick tips av Oscar i kommentarerna om att vi ska försöka oss på den igen. Så det ska vi väl göra. Vi skulle för allt livet inte veckla ut. Nej, just det. Man ska inte veckla ut fallskärmen, man ska bara hoppa och träffa marken. Han autovisslade på fågeln här. Flux. Åh, fågel. Oj, jävlar, han autosvänger. Mm. Eller så var det du som hade emoten konstigt. Ja, fast jag hade den helt normalt. Han bara bestämde sig för att autosvänga. Eller hade du det? Undrar om den är så dynamiskt låter mig landa där jag är typ i närheten av där jag var. Ser inte så ut. Nej. Vad är det här för en rolig grej? En sten. Skorsten. It's a skursten. Sa jag inte var en sten? Varför är det en waypoint i mitten av stan? Det är märkligt. Var har vi det tältet där man kan handla saker? Rakt fram. Är det det tältet där borta? Frukt. Han låter när han springer. Mm, jag förstår. Nej, ändå är här. Jag kan passa på att köpa, jag höll på att säga lotion, men potion. Om vi har råd, vi har 93 spänn. Det borde vi ha råd med. Men. Du var vid en ingång när du valde att gå åt andra hållet. Ja, men jag är sån. Lite speciell. Andra hållet väljare. Mm, that's me. Jag tänker börja med sköld. Mm. Du. Oh. Ja, jag vill ha en sköld. Kan vi bara gå igenom det lite snabbt så jag slipper titta på hans äckliga ansikte? Ja, jag vill ha den. Kan vi gå och kolla vad som krävs för att uppdatera den till att den inte går sönder? Ja. Jag tror, vänta om han... Ja. Kan vi bara kolla så vi vet? Equip what you need. Shohaisan. Vart var han? Ja, man håller på att jobba med metall och grejer. Där. Vad fan, jag får mig att jag såg inne. Det här är någonstans kokerska. Jo, han är här någonstans. Där. Hej, dude.
Hey, welcome to the scrap shop. I can use your stuff you find to upgrade your gear and make it even stronger. And if your shield takes a beating, no worries, I can fix that too. Upgrade the motherfucker. Behöver inte laga en sköld som inte tar sig. These are all the items you have that I can upgrade right now. Dun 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 dun. Börja med skölden. Better. Då behöver vi har ju han... allt. Du, du, du. Ja, men då och det vi har råd, så nu gör det. Det blir ingen dryck dock. Men den har bättre durability, det vill säga... Go for it, men då måste vi komma ihåg att typ plocka undan skölden när vi inte ska ha den mer. Mm, hör det Samson? Snygg stil. Hade han en slags telefon där i fickan eller vad? Nej, men han har någon sån här skön gimpsuit typ. Det är lite BDSM över hans skärpgrej där. Jag gillar att han kör att naken midja. Det är väldigt få män som kör den lyckan. Mm. Banded shield. Much more durable. Superbussigt. Nej, just nu är det ingenting. Jag ska uppgå till min slangbälla nästa gång. Så kolla vad som krävs dock. Vi har... Jelly blob har vi inga. Och dusk relic har vi inte heller. Kan vi kolla vad vi kan få upgrade om vi ska upgrada skölden igen? Wooden strength and wooden shield. Tumbleweed, monster claw, mere amber relics. Okej. Okay. Monster claw har vi inte hittat någon alls. Jo, två har vi. Nej, the required två. Ja, förlåt. Jag bara, eller, vi har hittat en därför att den symbolen är ifylld, men vi har inte hittat någon som helst tumbleweeds. Nej, men det kommer ju så småningom. Ja, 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 då vet vi det. Det känns bra ändå. Det känns som att så länge det är en träsköld så finns det ju alltid uppeldningsrisken med dem. Mm. Bara kolla vad kostar dina drycker. Typ den röda lär vara billigast, va? Mm. Replenish 8 hearts. 20 rupees. Alltså, behöver 7 rupees till. Ja, då skiter jag. Eller i och för sig 7 rupees. Det kan vara ett helt avsnitt. Man vet aldrig när det kommer en rupee. Vi går ut och kollar efter lite rupees. Nej, men skit det. Vi har ju den andra potionen. Okej, okej. Och du behöver lära dig skopa. Nu ska vi hoppa och så ska vi kolla efter att vi hoppar på rätt ställe. Mm, det är här ju. För det, vi hoppade precis här sist. Då ska vi se. Vi ska till den där, inte den ön. Ja, utan precis. Vi ska till ön som är rakt ut. Mm. Now sprint and then jump. Jag vill ha en bra vinkel. Ja. Så. All den här förberedelsen kommer göra att du misslyckas. Du är medveten om det. Oh, så nära. Vet du vad? Jag tänker åka upp igen och försöka på nytt. Jag kom mycket längre än vad jag trodde jag skulle göra. Du hade en jättedålig vinkel. Ja, men det är min stil. Det här med bra vinkel, det tror jag är sjukt överskattat. Oj. Träffar jag en staden? Tillräckligt mycket, tror jag. Okej, så det är autokorrigerat. Då ska vi se, det var inte här. Jo. Var det här? Så här nära var det inte. Nej, kanske inte var. Nej, vänta, det är ju på... Vad är vi på? Vilken sida av? Det är på andra sidan, va? Du är på fel sida. Var det hitåt? Nej, det är rätt sida. Nej, vi kom ut här. Ja, där är den. Snyggt fall. Okej. Men vad ska jag göra för att öppna den här då? Jag vill bara ge lagt. Vad säger den? Put away the sword. Maybe to have both hands available to, you know, open chest. Nej. Bra igång. Ja, vad kul. Inte upp, Samson. Det måste gå. Bara... Jag tror jag behöver en nyckel av något slag eller sånt där. Eller du, jag kanske kan... Men... Åh, kamerasystem från helvetet. Jag skiter i det här. Wee! Bra sätt att sluta sitt liv på. Jag skiter i det här. Wee! Jag tyckte att det såg ut som en kista som inte gick att öppna. Ja, men du vet för det att vi behöver ha något speciellt för att öppna den kistan. Men
Jag vet inte varför man säger att man kommer ut. Det här cloud-massivet framför oss känns jättemysko. Oh. Jag vill komma närheten av det. Jag vill bli... Vet du varför? Varför? För där är det ju uppenbarligen slutbossdags. Jag gillar inte de här virvelvindarna. Nej, men de hjälper att komma högt upp bara. Nej, det gjorde de inte. Du kan ju ingenting. Nej, det kan jag inte. Bara 1 plus 1. 225 miljarder. Du, ska vi sluta i den här fina dykscenen, eller? Okej. Okay.